Och ett mål! Det är ett överraskande mål. Anton Rudin skickar iväg det där skottet lite på chans, känns det som. Och tror knappt på det själv. Rudin fram mot Danielsson. Danielsson stannar upp. Har skottläge. Spelar istället och då kommer skottet. Och Will får inte tag i den. Det är 2-0 till Brynäs. Rudin igen. Sen tillbaka mot Curran som skjuter men rakt in i gröten och spelar framför mål och då vänder det. Här kommer Rudin i mål! Hattrick av Anton Rudin, 4-1 Brynäs. Och då kommer skottet i mål när Brynäs tar ledningen. Anton Rudin öppnar sitt målkonto. Rudin, ja, men titta där, Anton Rudin vänder upp och ger en fenomenal start på den tredje perioden till Brynäs. 1-2 Rudin. Jan Nyberg trycker sig fram längs här kanten och här kommer Anton Rudin. Den här passningen för Brynäs slår fram 1-0. Anton Rudin gör målet. Svårt för Lindvall, för backen Tom Hedberg flyttar ner också. Han måste vara beredd på en passning. Samtidigt som Rudin lokaliserar luckan högt. Greg Scott får in i framåt. Det är Rudin under mål! Anton Rudin gör 2-1 för Brynäs. Och lagkaptenen fortsätter att producera. Kinemin i spel, 5-4. Där är ett läge och där är mål. Anton Rudin för Brynäs. Bertilsson. Rudin i mål! Brynäs tar ledningen 1-0! Linköping och nerven i matchen. Kapten Anton Rudin. Tillbaka från Greg Scott. Det är läge för Rudin i mål! 1-0 Brynäs! Inte frampassningen i första läget där Olesen plockar upp för Greg Scott, kommer med fart, släpper Anton Rudin som testar i mål! Genway med Rudin, Rudin i mål! Det vins varje gång för ett Brynäs som har svårt att göra mål! Nu är det effektiva! Eddie Larsson misslyckas i passningsspelet, Rudin har med sig Olesen framför Rudin in. Och det kommer också 3-1 pucken! Skott, Oskar Nilsson i ny duell. Skott här för Rudin som lyfter in 1-0 Brynäs. Dödläget är brutet på Sätraåsen. Anton Rudin 1-0, 45 sekunder. Rudin där i mitten. Rudin vet inte riktigt vad han ska göra. Bergman upp i blå. Rudin testar skott! Oj, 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 oj! 1-0 Brynäs! Får inte iväg första läget. Och efter 8 mållösa matcher så gör Anton Rudin mål igen. Och Brynäs vinner med... Scott. Och den passningen är Rudin! Det är kvitterat! Målskytt för andra match. Och den där kommer ut och då är han där. Anton Rudin gör 1-0 Brynäs. Texans fullt manskap och Rudin gör 2-0 Brynäs! Här kommer friläge här. Kruus kommer från mål. Kato. Och friläge igen! Friläge! Herregud! Nya chanser för Anton Rudin, helt ensam den här gången också. Och det är mål! Och Brynäs här i slutspel! Välbehövlig, viktig räddning. Anton Rudin. Vad kan han hitta på därifrån? Rudin avgör! Anton Rudin sköter bonuspoängen till Brynäs! Greg Scott lyfter fram den pucken mot Lindblom som spelar vidare! Och Anton Rudin gör 4-1!
så effektiva nu Brynäs. Rexbott. Den passningen är ju alldeles lysande. Det är kvitterat Anton Rödin. Och Brynäs gör mål på nytt. I spel numerärt överläge. Gigantisk skadelista och dessutom matchstraff i den här matchen på Karalahti. Anton Rödin, 1-0 Brynäs. Vilken aktion här från lagkaptenen. Lindblom nedan boken att åka för Rödin. Rödin 3-1 för Brynäs. Han blir två mot skytt här. Så vänder det för Brynäs. Rödin släpper till Lindblom som inte får iväg skottet. Skottet där och så kommer målet. Och ja då, det är väl klart att det är Anton Rödin som är sist på den där pucken. Han var missnöjd med sitt eget spel, har inte synt så mycket som han brukar göra. Men så håll... Brukar du runda? Larsson, du gör det bra. Kan han spela här? Han spelar till Rödin! Rödin ser på roten. Sen feeling I can keep. So blame it on the night. Fan, ljusa klubbarna bort. Kommer Rödin och där är det 4-1 på Brynäs. Ja, det är klart att Anton Rödin inte skulle lämna det. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Bara sekunder kvar av utvisningen. Greg Scott har spelat hela 2 minuterna. Här är Salmeland, när klubban går av. Och det blev det kommer här för Rödin. Ja, det är bra! Och det är mål! Anton Rödin håller sig framme och ger Brynäs ledning med 2-1. Ensam framför Lundberg stöter han in pucken från nära håll. 2-29, Brynäs leder. Can't see it, I'm manipulated. Wejtkowski, ensam spelare kvar på blå. Och nu kommer ju målet för Anton Rödin. Salmela med avslutet. Och Brynäs gör 1-0 i just 5-4 spel. Behövde bara 7 sekunder på sig. Och det var kapten Anton Rödin. Vissa problem. Jajamän. Den tidigare så starka hemmaborgen. Och första linan in igen här. Här kommer Rödin på läget. Mål! Anton Rödin med sitt andra. Och oj, som han snärtar upp wow. Det där krysset. Vi sa det var läge för dem att kliva fram. Det tog ett byte sen pang. Lulelaget. Rödin! Oj, oj, herregud! Anton Rödins tredje. Och oj, som han trycker av. Det är inte ens en målchans. Det bara smäller i kryssen hos Daniel Larsson när Rödin på pucken. Den backar in lite grann, visserligen. Men det är en möjlighet att han tugas. För släkten blir värst. Här. Greg Scott. Och så spelar han till Rödin och så har vi mål. Det är SHLs poängkung som fortsätter att leverera. Anton Rödin 0-1. 5:45 in på andra perioden. Nummer 1. Juland. Svårt spelat. Endefelt drappar upp. Berbro Däcki finns framför. Endefelt med avslutet. Och nästa. Fyra genom Anton Rödin i powerplay. Och en och en halv minut senare kom det här. Holmqvist kommer rycka snart. Nu sticker han om man satsar på ytterligare en utespel. Här kommer det gå! Oj, oj, oj! Vilken fight vi har! De två magladaste laget i ligan. Och det är Rödin till 5-5. Det
det tog inte många sekunder. Det var 11.